morgon. God morgon. Nu är klockan 05. Vilket är alltså 20 minuter före jag har satt klockan. Men ja. Theo fixade det. Idag ska vi leva som julbagare. Alltså att du alltid är glad och pigg. Kolla nu, hon kommer skratta. När hon äter rätt. Stella. Stella, hej. Sanna och Sam sover som stockar och jag ska erkänna det att det var riktigt jobbigt att gå upp ur sängen idag. Men jag förberedde faktiskt lite kläder igår. Så att jag inte skulle väcka dem. Så att jag ska bara ta på mig. Om 5 minuter så är Lukas här. Han ska hämta mig. Julpynt. Så att jag tänkte att jag ska steka lite ägg faktiskt. Nu är ju tid med det. Så att, ja, god morgon. Kolla nu där jag kommer ifrån. Där kallar de mig One Hand Man. Nej. För er som är sugna på bullar så vill jag bara säga börja inleda dagen med att gå och skita på exakt samma ställe som vi alltid har gjort senaste halvåret. Jag och Stella. Inte van vid snö, så varje dag blir ju jättekul för henne nu. Hej. Är du grunvallad? Ska du vlogga lite? Första uppdraget klart för dagen. Nu jävlar ska vi baka. Dags att leva som en julbagare. Klockan är 06.00 och vi är utanför Lilla Sur på Solrosgatan i Karlstorp. Det är klart. Jag bodde ju i det fönstret där förut. Det var där grabbarna foliera. Var det där du hade samlag med en tjej som fick en bokhylla i huvudet? Nej, en garderobstör. Ja, det var där. Men det var ju du välte den över. Nej, jag gjorde ju så. Nu får du vara bra. Nu ska vi knulla. Okej, bra. Aj, Danne. Morgon! Hallå, gänget! Jag kan inte tacka hela dem, för jag hör ingenting. Du har lock mina öar. Som bagare så går ni upp tidigt varje dag. Är det även helger ni jobbar också? Lördagar, vi har ju stängt söndag. Vi får gärna ta våra helg söndag måndag. JLC, du är mina tankar. JLC, mitt hjärta är banken. För sjunger man för bröder så blir de också godare. Nej men! Så man inte glömmer av vad man ska ha i degen. Vatten. Och. Är det för rulltårta? Ja, det är rulltårta. Det var det en som sa till mig så en gång. Ja, tur du gjorde det i den ordningen. Du annars hade jag tagit mjöl och saltvatten. Det är troligt. Jag bara, nej, fick du inte ens på det. Nej, du säger det. Ja. Vad står det? En gång till. Mjöl, vatten och salt. Det är allt man behöver. Ja, allt du behöver. Det är det allt du behöver. Allt du behöver. För att överleva. Ja. Hålla, så ska jag visa mig. Nu jävlar, nu får vi se. Det har ju tappat sin färg. Bobby. Men det här är ju också, det är ju inte... Så ska det se ut. Det är ju inte bak, vet du. Men det är ju... Och nu med allt det epadunket, du är ju hetare än sin brudarna. Måste ju ramla som kägle bara. Frida är helt jävla galen. Ja, kan jag tänka mig. Ja. Och sen alla andra. Är det något talla, vet du? Sluta ut alla tallar nu. Hon ska alltid hålla på med rumpan. Så bara, låt mig vara, jag är inget objekt, säg. Ge fan är det. Jaha, filmar du? Säg det innan vi klämmer. Det är dags att börja baka. Vi ska inte göra några vanliga lussebullar, för det gör man inte här på Lilla Sur. Utan ni gör era julbulle. Är det saffransknyte, eller vad säger man? Aubergine, saffran, lite socker. Nej, apelsin, saffran, lite rom. Vi ska göra 250 stycken. Vi har typ 2,5 timme på oss. Ja, då går vi och fika, så får jag sätta in när jag gjort 250 då. Ja, men vi... Ha det gött. Vi snackar inte... Snöra. Ägla. Genom. Under. Härna. Trycka till med tummen. Gjorde vi så här förra gången? Det var exakt samma som förra gången. Så. Och sen gör du så. Och sen gör du under. Och sen gör du så. Tvärtom va? Nej, det tog jag. Nu gjorde du så. Ja. Ja, det var bra. Nej, tvärtom va? Jo, så är det. Under, han ska under där, vet du. Och sen under, och den möter den igen. Där har vi den. Oui, oui. Oh, la, la. Där, oh, det blev lite... Det var fin. Egen form på den. Jag tycker ju det ser ut som något annat. Snopp, tänker du? Nej, jag tror att han tänker. Nej. Vet du vad, han slutade tänka så, det var många år sedan. Det ser riktigt bra ut faktiskt. Nej, jag gjorde det. Nej, jag la den där nu. Jag bytte plats på dem, det var jag som gjorde den fina. Ska jag visa att jag har gjort den? Kolla. Exakt så. Ja, men jag sa ju att det var jag som gjorde det. Men jag la ju min där. Nej, jag la den där. Kolla, vill du se den ens tvillingsyra? Kom här.
Men vet ni vad jag tänkte göra nu? Rast eller? Nej, men skär av en bit. Vi måste smaka på degen. Ni som kollar, ni kan ju kommentera när ni bakar bullar eller sådär. Så brukar ni smaka på degen när han har lite kanel och socker och sådär. Det bästa. Har du varit dags att kavla eller? Ska jag ta med den ut? Ja, det blir 21 varv igenom. Så höjer vi typ en centimeter. Ja, och det här är 35 mil... Det här är 30, meter. 37 centimeter. Nej, 37 millimeter. En penislängd. Ja. Nej, du har den lägst. Och så stoppar den. Stopp! Jag kommer sätta dit den, men det är din uppgift att stoppa den. Okej. Kalle! Kalle! Kolla! Titta på den! Ja, bra! Oj, vad fint. Och nu är det då dags att skicka på det där. Ja. De extra ingredienserna, smeten. Så ja. Visa lite jävla använda mamma. Ja. Vad är det töntigaste i Sverige? Visa lite jävla mamma! Hallå du! Du kan känner du att jag tryckte in det lite? Ja. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag bara kom här. Vi får testa. Jag testar här, så får ni testa på andra sidan. Oh, det är så bra. Kolla! Så inte stammisar, vi förbannade. Jag tänkte, vad fan är det som händer här nu? Kö här och så klocka. Bra. Du har suttit hela jävla natten och fixat bara, eller hur? Först hade jag PowerPoint, sen Excel och så InDesign och ja. Och sen körde jag det sista manuellt eller analogt. Ja. Det ser väldigt analogt ut. Nej, man har ju lärt sig ett annat under åren. Ja, men nu viker vi bullen för att sen vika den igen, för att sen skära den, för att sen göra ihop den liksom. Det här är ju egentligen grundarbetet, det fundamentala. Kolla nu ska du över. Ett, två, där. Upp, snabbt. Den. Vi är ju vikarier här idag, va? Vi bakar och bakar, himlen är grå. Det är folk inte vet att vi har bakat in en liten lös prilla här, va? Det blir som en göttebulle för någon lycklig köpare. 95. Vänta, okej, lägg din där. Nu ska vi tävla. Ja. Okej, ska vi säga, vad är målet då? Har ja, någonstans över 9500? Ja, så 97,5 är jag fullpott. Exakt. Här är min. 97,5 är fullpott. Ja, men vet du, där är min längst bort, då är det LJC. Ja. Börja med lucka då. Ja, vi börjar med J1, JLC. Okej, okay, jag är med då. Ja, Jonas först. 97,5 nej, är fullpott. Nej, den här väger mer. Den här väger 104. Nej. Tror du inte det? 92. Vad är 97,5 det är mest av? Ja, mellan 95 och 100. Nej, det är min. Nej, min. Den la jag där. Nu får du lugna dig. Du, den där väger 117. Ah, det är så bra! Då vann du. Bra, nej, du får 97. Nej, men min är för liten. Nej, men ligger du inte? Vad fan gör du? Det var ju samma. Hur fan lägger men det var ju samma. Det var ju samma vikt. Ställ dig, när du ska väga dig själv, ställer du ena foten på satan för vågen. Lukas, eller Nick, eller vet han, Kalle. Nej, för du. Men du, den här var alldeles för liten. Oj, nu kör du. Fan gör du? Nej, men du måste. Det är bara för att han var närmast så fick jag feeling. Ja! Det är klassiker. Amen och Dorybe. Jag vet inte vad det är. Det är en skottlös. Det är Karl-Torp, det låter rätt neråt då kanske. Så Niklas, sista, kolla. Ja. Vi har ju skrivit ut på Instagram att folk ska komma klockan 9. Nu är klockan 8:55. Vi går ut och kollar hur långt det är. Ja, det har kommit första snön har kommit till Göteborg. Vad gör så? Det lär ju vara fullsmockat. Står inte och köar för bullar eller? Jo. Ja, det gör det. Ja, men. Ja, de sitter i bilarna nu kommer folk. Ja, du, folk sitter i bilarna, Andreas. Det vill inte vi skoja lite. Det är inte en käft här. Så vi kollar mycket kö. Ja, men nu kommer de ut. Ja, de har suttit i bilarna där. Vi måste ta ut bullarna ur. Oj. Vi har inte smakat på dem. Ska inte vi göra ett säkert test? Det får ni inte smaka på. Det ska vara obitna. Ja, men vi måste ju kvalitetstesta, ja, va? Doftest. Du, folk ser ut och fryser du så här till bulle. Tack snälla. Jävlar. Alltså, de här är bra. 10 av 10. De här är bra. Alltså, vet du vad? De satt i bilarna. Du får inte äta upp den nu. Här. Tobbe. Ja. Här får ni. God jul. Tack för att ni kom. God jul. Hej.
Jag har den. Vilket av de här är surdegsbröd? Det är här borta. Allting är surdeg. Det är all surdeg. Vill du ha kvitto eller? Nej, det är bara ja. Där har du dem. Löste du det? Ja, det sa du. Ja, jag bara chansar. Han måste aldrig säga att han tog betalt. 75 spänn. Han är ju helt självgående. Ja, men tar betalt ja, alltid. Jättebra idé. Det är bara synd att han har satt swishkonto på sin eget. Ja, jajamän, det gjorde vi på. Thomas, smaka på det. Vänta lite på apelsinen också. Mm. Den kommer här. Apelsinkräm i mitten. Ja, men visst var de bra? Jättebra. Ge ja. Ett betyg 1-10. Helt ärligt. Ja, ärligt nu. Sverige nej, men det här är full pot. Är det? Ja, de är lite varmare hade de kunnat vara. Ja, ja. Ja. Jag skyller på Kalle där. Jag visste inte vad de ja. Ja, det jag sa det till Kalle också, men han ville inte äta det. Hej! Hej! Är ni med på telefonen nu? Ja. Är det digitalt? Är det digitalt inte? Ska ni ha tre bullar? Ja. Någon av er heter Elsa. Ella. Oh, fan vad nära. Ja, okej. Okay. Och så har vi Anna. Hanna. Åh, oh, det är sju tjejer! Lisa. Men! Ni skojar! Vad sa du nu? Ella, Anna och Lisa. Och det var... Nej, vänta du. Elsa, Anna och Lisa. Men det var Ella, Hanna och Lovisa. Ja. Nej, men... nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Det finns inte. Här har vi ju Johan ju. Ja, Johan. Johan. Heter du Johan? Ja. Nej, nej, du heter ju Melker. Ja, exakt. Det var i alla fall på en. Yes. Andreas. Olof. Olof, Marcus. Du? Jag heter också Olof. I andra namn. Måns. Var det Stig där också? Nej. Ja, jag visste det. Sätt pickan här nu. Och jag bara får lite. Det är fel håll ju. Vi kan bjuda på två extra bullar. Om ni har något bra partytrick. Där ute kan jag göra ormen. Oj! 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 Jag var skrek. Okej, det är två extra bullar. Det är sju bullar då. Ja. Tre. Varför gjorde han så? Lukas, vad är din favoritlåt? Rolly, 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 rolly. Om ni kan sjunga den bättre än Lukas så får ni en extra bulle. Rolly, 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 rolly. Nej, det är bra. Ja, det är grym jävla. Det är klart på en extra bulle. Det var lite Elvis där med munnen. Rolly, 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 rolly. Assalamu alaikum. Nej, hej. Alaikum salam. Work less makes me hard. Ja, jag kan inte. Word, bro. Brorsan, du vet välkommen till bageribranschen. Varsågod. Tack, tack så mycket. Ja, men Anna, har det bra? Ja, Anna, visst var det Anna? Ja. Anna med. Nej. Nelly. Ja, det är vanligt. Det är vanligt. Vivian. Är det vanligt? Och Vivian. Nelly. Ja, det är bra. Okej, okay, nu jävlar, nu fick jag bara så här. Uff, jag fick typ ont i huvudet, så mycket energi. Jag fick, Nelly heter ju någon här. Ja. Ja, visst är det? Nej. Ja. Han fick bara en känsla. Vänta, vänta, vänta. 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 Du kollar här då. Vivian. Ja. På riktigt? Ja. Va? Nej. Va? Jag såg den då. Ja. Ja, vet. Vet. Jag kollar på den. Vet. Okej, vänta lite. Jag ser öt här. Ölvert. Jonas och Carlos stod och gissat på varenda jävel nu i typ en 45 minuter. Det tar ju aslång tid för de andra att få bullar. De har ju fel hela tiden. Det är det enda de gör. Okej, det är fem pack. Vill ni bullar loppa? Ja, ja. Få lite. Så jävla roligt är det inte längre. Eller? Du trackar inte ner på våran humor, Lukas. Får ni fram och ta med en till lärarna? Oj, vad bra. Now the pussy dead. Nej, det känns ju oroväckande att de lyssnar på den här låten egentligen. Alltså klockan är 5:10, det är de här bullarna vi har kvar. Det är så vansbra. Tjena, hallå! Ni två är ju sist... Ja, fast vi har 5 minuter kvar. Ja, i kön. Och ni vill ha gratis bulle. Det kan vara så att ni får de två sista bullarna, ja. Ja, det har vi bakat. Ha det gött. Den här ser bra ut. Den här har garanterat att jag har gjort. Vet du vad, nu är nog våran sista kund. Vi har typ 3-4 minuter kvar. Vet du vad, jag ska handla med mig lite kolstomströller tror jag. Nej, nu kommer sista kunden! Stäng!